Ett uppmärksammat inslag på Sankt Eriksmässan I Stockholm var Scandinavian Airline Systems demonstration av de senaste finesserna I planen på de så kallade vikingrutterna. Det sträcker sig ju nu till New York och Buenos Aires men ska I framtiden utvidgas till att omfatta hela jordklotet. Inom en snar framtid ska planen inredas med hela bäddar. Den verkliga nyheten som det ettåriga skandinaviska bolaget bjöd på var emellertid den djupfrysta maten. Den lagas, läggs upp på tallrik och djupfryses I New York men serveras efter lämplig behandling rykande varm och aptitlig I maskinerna över Sydamerikas palmstränder, Västra Sahara eller här på Sankt Eriksmässan. Så småningom är det meningen att SAS ska kunna servera svensk mat lagad och djupfryst I Sverige till sina passagerare. På 15 minuter förvandlas lunchen från iskaka med 18 graders minustemperatur till, ja, just till lunch och vilken dylik. Det blir allt mera bekvämt att flyga. Praktiskt taget allt har flygvärdinnorna I sina välförsedda gömmor. Till och med ett så delikat jobb som nagellackerandet kan damerna sköta I kabinen med material ur flygvärdinnans förråd. Särskild banavdelning med alla attiralj som hör till banavård finns också. Det kan behövas. SAS har haft upp till 10 ungar I ett plan på väg till Sydamerika. Inget av dem var så motspänstigt som det här inför lunchen. Det garanteras.